Jag har svurit att vänta på Arn. Om han inte kommer, då tar jag ingen man. Time for you to return home and keep your promise. Arn Magnusson, Cecilia Algotsdotter. Det är du. Nordens största krigare. Mitt namn är Ebbe Solsen. Jag kommer från Danmark som vän. Skogarna i Västra Götaland är inte så säkra längre. Särskilt inte nu när er kung Knut ligger för döden. Man har den danska kungen bakom sig. Och hela den danska hären. Dansken är snart här. Och det kommer att krävas mer än vilja och mod av oss för att besegra dem. Danskarna är 5 gånger fler än vi. Gud är med den som står fast i tro. Och därför ska vi vinna freden!